Skott kommer. 1-0 till Finland. Skott från blå. Blir ett skymning. Det är nästan så att vi skymmer vår egen målvakt lite grann. Men ett skott rakt framifrån som glider in mellan benen på Henrik Lundqvist. Ett tufft skott, men... Resten forward. Bra spelat. Jajamensan! Är det mål? Viktigt, viktigt, viktigt! Här ser vi spelet kyligt av Micke Samuelsson. Använder sargen, spelar runt, tvingar den finska backen att röra på sig. Samtidigt som Nittimäki släpper stolpen och den tar på skridskon på Aki Petterberg och in i mål. Det är så vi puckar in framför målet, touchar alltid någonting. Handsken till och med, kanske det är. Bra spelat. Kronvall. Ja! Niklas Kronvall. De byter ut Bäckman. Men följer med framåt. Det här powerplayet har varit bra. Stor skillnad på det mot Sundins powerplay. Rullar runt pucken. Niklas faller in här. Oj, får med sig puck. Skjuter direkt. Och Holmström skymmer framför mål. Och Sverige har tagit initiativet och tagit ledningen. Bra! Riktigt bra. Jag tror till och med händer vi någon typ av styrning också. Bakom mål i Olli Jokinen. Det här är nästan den här formationens bästa byte. Och där kommer chansen, där kommer målet. Jussi Jokinen spelar fram. Det finns kvittering genom Peltonen. Första spelmålet. Samuel Paulsson går ut, tappar sin klubba. Spel över, inverkar inte direkt på det där, måste jag säga. Utan vi är hela tiden ett skär bakom de finska spelarna det här. Inte riktigt snabb ut. Niklas inte på rätt sida i markeringen. Och så vidare. Men som sagt var, vi måste byta lite tidigare. Koivu Lehtinen, inte Sellene. Forsberg gör som du säger, han åker direkt och Sundin spelar bakåt och Lisson skjuter! Ja! Ja, här ser vi. Vi har lite tur. Forsberg, de där skären har vi inte sett på hela matchen. Man rappar skären, snyggt dropp. Och Lidström, en Norris Trophy-vinnare antal gånger, världens bästa back i flera år. Vi har ifrågasatt han. Jag tror att vi kan sluta ifrågasätta Niklas Lidström. Från Skogsbo utanför Avesta.